Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en kort video där jag börjar presentera TI-82, en sorts miniräknare som rätt många använder. Texas Instruments räknare version nummer 82, jag vet inte, något sånt. I den här videon tänkte jag berätta hur du kan använda variabler och även jobba med att få fram senaste beräkningar från din miniräknare. Sätt som gör att du kan använda miniräknaren smidigare. Och det kan se ut så här till exempel, du sitter och räknar 5 gånger 7 delat med 3 minus 18. Kanske du trycker någon gång och tycker att det är spännande. Ja, då fick vi fram det här. Och sen så, det här kan vi säga att det här är vinsten som ett företag har gjort de senaste 500 åren. Eller något sånt. Och du ska göra olika beräkningar med det här. Du ska lägga till lite saker, du ska multiplicera och sånt där. Jag vet inte. Det räknar ut hur mycket det är per anställd och sånt där. Så du kommer vilja använda precis det här värdet många gånger. Då är det smart att lagra det i en variabel och det gör man med den lilla knappen här nere som heter stor, står för store. När jag trycker på den så ser jag att det dyker upp ett ans här och sen en pil. Ans är en helt egen, det är senaste svaret och sen pilen, det är den här store-historien. Och så väljer jag en bokstav, då trycker jag alfa och sen får jag välja vilken bokstav jag vill här. Eftersom det här är vinsten kanske jag vill ha ett V för den där och sen enter. Så, nu kan jag någon gång senare trycka, eller så här, jag håller på att räkna allt möjligt. 8 plus 3 till exempel är en av kanske de roligaste grejerna man kan räkna. Och sen någon gång i framtiden så tänker jag, vad var vinsten igen för det här företaget? Då trycker jag alfa, V, enter. Så får du fram vad den är. Du kan också göra saker som 1,5. V, vad blir det för någonting? Det blir så här mycket och sen så ska vi ha V delat med antalet anställda. Se det här. Vi kanske ska räkna ut antalet anställda först. Det visar sig vara 45 minus 7 plus 2. Det är någon beräkning jag har gjort. Och det här vet vi direkt att vi vill spara som antalet anställda. Så jag trycker inte enter utan jag lagrar direkt. Store. Det här resultatet ska vi lagra i variabeln A, antalet anställda. Plopp, 40, okej. Okay. Så någon gång vill vi räkna ut sen V delat med A. Vinsten per anställd blir så här mycket. Okej, smidigt. Det är variabler, bra grejer. Och de här variablerna finns kvar även om du stänger av miniräknaren och sånt där. Så det är schysst. Very nice. Sen finns det en sak till som kan vara ganska fiffig. När du har gjort någon sån här beräkning och sen så vet du, det var 45 minus 7 plus 2, men det skulle vara plus 3 här egentligen på de anställda. Istället för att orka skriva om allt det här så kan du bläddra bakåt i senaste sakerna du skriver in här. Så trycker du second entry här nere. Får du upp senaste grejen. Trycker second entry igen. Får upp näst senaste. Kan vi se. Kan vi backa tillbaka. Radera den här tvåan. Sätter in en trea och så åt upp den här pilen. Så vi tar en second insert här på en store. Då trycker du in nya tecken istället för att skriva över det som var innan. Så. Kan vi lagra nytt värde i det här antalet anställda. Och det är det. Jag vet inte vad man kan ha med. I nästa video tror vi ska snacka lite grann om negativa tal och lite parenteser och sånt där. För det kan man bra veta. Men det här får duga den här gången. Bokstäver. Jättesmidigt för att lagra variabler i värden. Sådär. Jag använder store-knappen för det. Och sen kan du använda de där värdena precis som du kan, liksom som man är van vid att det ska fungera. Det var det. Vi ses. Hej då!